Visst älskling, du diskar, lagar mat, städar och passar ungarna. Men vi män står ju för kargörat. Vi lagar bilen, målar huset, klipper gräsmattan och fixar ekonomin. Ja, visst älskling, men vi har ju varken bil, hus, gräsmatta eller ekonomi. Hur placeras egentligen de miljontals kronor som svenska arbetare och tjänstemän årligen betalar in till pensionsfonder och strejkkassor? Det är få som vet var pengarna hamnar. Detta är ämnet för Striptease här i tvåan efter de regionala nyheterna. Kväll. Hallandstunneln behövs inte, det hävdar i alla fall en grupp arkitekter, bergsingenjörer och ekonomer i en ny undersökning. Gruppen hävdar att dubbelspåret ska dras väster om tunneln, skriver tidningen Ny Teknik. Dragningen skulle bli billigare än det nuvarande tunnelbygget och enligt förslaget skulle bara två kortare tunnlar behöva byggas. Vår uppmaning igår att ni tittare skulle ringa om nu sjukvården fick våra telefoner att gå varma, och bland det som många hade synpunkter på var de ständiga förändringarna inom nuvården. Rehabiliteringen till exempel har nyss flyttat och snart är det dags igen. Trots att alla avdelningar på rehab i Vänersborg flyttat ut så fortsätter patienternas protester. Det är under all kritik. Det har ju fungerat väldigt bra. Jag har legat själv här väldigt länge på en avdelning efter en stroke. Och det, jag tycker det går inte med ord att beskriva att de kan lägga ner ett sånt här ställe. Rehab i Vänersborg byggdes om för 150 miljoner i början av 90-talet. Men nu finns inte avdelningarna kvar. Bara badet återstår. Nej, det tog upp hela Vänersborg, Trollhättan och Uddevalla. Både patienter och anhöriga. För flertalet patienter är det nu primärvården som istället ska stå för vården. Men cirka 20% av patienterna måste åka till Rosenhäll i Uddevalla och få rehabiliteringsvård där istället. Jag tycker att den här omtanken, den finns inte längre. Och den tycker jag är den viktiga biten om man ska försöka rehabilitera folk. Om man nu ska kalla sig på rehab. De patienter som fått vård på rehabiliteringsavdelningarna i Vänersborg får nu vård på Rosenhäll i Uddevalla istället. Men de har inte flyttat för sista gången. Alltså det är ju en onödig omväg att flytta hit då, som vi ska vara till sommaren 99. När vi ska flytta en gång till Uddevalla sjukhus. Så jag vet inte vad det är för besparingar som de kan göra på det viset. Gamla tvätteriet och gamla infektionsavdelningen på Uddevalla sjukhus ska byggas om till nya rehabiliteringsavdelningar. 1999 blir det flytt igen. Man säger att det här ska ge besparingar. Har du någon förståelse för det? Inte alls. Jag skulle veta vad det skulle vara i så fall. Har du förståelse för att man har lagt ner Vännerparken? Nej, det har jag inte. Man ska spara pengar, sägs du. Ja, men jag undrar om man sparar när man gör på detta sättet. Flytt på flytt. Det kan jag inte riktigt förstå. Ytterligare 30 personer får jobb när kontorsmöbeltillverkaren Kinnarps utanför Falköping ökar sin produktion med 20%, rapporterar Radio Skaraborg. För närvarande arbetar 600 i produktionen på Kinnarps. Ett sätt att ta sig runt hotet om stopp för taxfri försäljning görs nu av Scandinavian Seaways. Linjen mellan Göteborg och Storbritannien tar en sväng över Kristiansand i Norge, alltså utanför EU och grönt för taxfri. 1500 passagerare och 380 bilar tar färjan och start blir det om ett år. Ett 80-tal anställda på SJs verkstäder i Göteborg demonstrerade idag mot neddragningsplanerna där. De samlades på Gustav Adolfs torg och de fick politiskt stöd. Skalla, de anställda på SJ vände sig idag till Göran Johansson och kommunstyrelsen för att få hjälp med att rädda de 340 jobben på maskindivisionen. SJ vill flytta alla reparationer och allt underhåll av tåg till Stockholm och alltså stänga tre verkstäder i Göteborg. Vi vill ju få politikerna att påverka i det här beslutet då, eftersom vi ser att vi har ingen möjlighet att påverka. Det vi gör här mer än att demonstrera. Vi är inte här för att rikta något missnöje mot våra folkvalda politiker här i regionen. Vad vi förstår kämpar även ni för utveckling av såväl näringsliv, transporter och kultur i Västra Götalands län. Vi stödjer och önskar därför samarbete med er i denna viktiga fråga.
Och den är alltså, har vi antagit på ett stormöte igår kväll, och vi kallar oss för Aktionsgruppen för järnvägstrafikens bevarande i västra Sverige. Kapten Johansson, vad säger de där uttalandet? Ja, vi håller på och skriver ett uttalande. Jag träffade alla de fackliga organisationerna i onsdags. Och det här är väldigt allvarligt, därför att om vi nu diskuterar så ska vi ha. Vi har lagt ner 1 miljon på att diskutera trafiken i Västsverige kopplat till svenskt näringsliv. Och är det så att man lägger ner så här reparationsmöjligheterna här i den omfattningen, då kommer ju företag att bli tveksamma på om man exempelvis drar gods hit eller ska dra det härifrån. Det är ett slag mot Västra Götalands län alltså? Ja, det är ju en del i det, och därför håller vi på att göra ett uttalande och ganska kraftfullt sånt som bygger på att vi vill utveckla järnvägen i Göteborg. Nu har du hört Göran Johansson. Vad är din kommentar? Det känns en aning lättare trots allt. Att nu vet vi ju att våra politiker tänker ungefär i samma banor och att vi har dem i ryggen. Det känns gott. Hovrätten fastställde idag domarna på 4 års fängelse för de 2 män som i höstas tände eld på restaurang Capri i Göteborg. Männen fälldes bland annat för mordbrand. Ytterligare en stor narkotikahärva har avslöjats i Skaraborg, nu med centrum i Götene. 25 ungdomar är misstänkta och en 23-åring har häktats. Igår avslöjade Lidköpingspolisen en annan härva med 45 misstänkta. 2 arbetsledare vid Banverket i Göteborg har åtalats för att en banvall besprutats med bekämpningsmedlet Roundup. Besprutningen ägde rum bland annat bara 40 meter från råvattenintaget vid Göta älv och fick till följd att Göteborgs dricksvattensintag fick stängas under 6 dagar. Sport, SM-slutspelet i bandy, de andra kvartsfinalerna av 5 spelades ikväll. Pelle Nyström såg matchen Villa Lidköping-Sandviken. Det ska komma ett inslag. Villa anfall Martin Arvidsson hittar Dan Hjelm där. Och 1-0 till Villa efter 11 minuters spel. Jörgen Gustafsson ökar till 2-0. Slutsekunder av den första halvleken får vi se en fight av en helt annan karaktär. Ett rejält slagsmål. Med bara förlorare Hjelm och Muren på matchstraff. I början av den andra halvleken så klipper skyttekungen Ari Holopainen till. 3-0 till Villa. Sandviken reducerar till 3-2, 6 minuter kvar av matchen. Martin Arvidsson iskallt, 4-2 till hemmalaget Villa. Och matchen är avgjord. Ari Holopainen, fräck nedtagning, skarvning till Jonas Sixtensson. Villa besegrar mästarlaget Sandviken och gör det med 5-2. Och resultatet i den andra västsvenska matchen, Vänersborg-Edsbyn 8-5. Elitserien för damer i handboll ikväll, Polisen Sävehof 29-17, Sävsjö-Varta 21-21. Och handboll-elit herrar, Guif Drott 20-23 och Skövde-Sävehof 28-25. Matchen i basketligan mellan Norrköping och Kvarnby igår ska spelas om, det beslöt Svenska Basketförbundet idag efter att Norrköping lämnat in en protest mot att domaren kvittade 2 straffar. Matchen som slutade 83-85 till Kvarnby ska spelas om imorgon i Norrköping. I en studio strax intill här i TV-huset pågår repetitioner för SVT:s nya lördagsunderhållning. Programmet heter Tequila och det blir mycket musik. Inte heller programledaren låter bli att ta ton. Det var ett tag sedan Björn Skifs var programledare i TV. Men tequila var något han bara inte kunde motstå. Nu måste jag ändra roll här från predikant. Jag tyckte det lät spännande förstås. Speciellt det här med att det är en massa talang runt om i landet som får visa upp sig i TV. Tycker jag finns en viss skyldighet att vi hjälper till. Idén till programmet är äkta göteborgsk. Ingen utländsk förlaga alltså. Och namnet förklarar producenten så här. Det är något sött, det är något surt, det är något starkt och ger en viss värme. Däremot har det ingenting med sprit att göra. I alla fall inte i vår tappning. Av över 100 sökande valde man ut 9 dansare och sångare till den fasta ensemblen. Och koreografen, hon är nöjd.
Ja, precis. Självklart. De är jätteduktiga, verkligen. De har jobbat jättehårt under en kort period. Och de är jättenöjd, verkligen. Och Björn Skifs? Han är jättebra. Sprallig och rolig. Gör han också som du vill? Han gör också som jag vill. Helt fantastiskt. Vädret växlande molnighet imorgon och mest uppehåll. Det kan bli en del snöbyar under dagen. Vinden blir måttlig nordlig och temperaturen imorgon mellan -2 och +3 grader. Västnytt är slut för ikväll. Vi är närmast tillbaka 6:57 imorgon bitti. Okay. If you white folks want to be treated the way blacks are in this society, stand. Blond och blåögd, är man en bättre människa då? I USA utsatte sig deltagarna i en workshop frivilligt för diskrimineringens våndor. How many of those of you who are brown-eyed have experienced this kind of treatment in this country? Jane Elliott, en tuff förespråkare för mänskliga rättigheter. We love color in our trees. We do not want it in our skin. And it breaks my heart. Blåögd, söndag 15:10 i 2:an.